Hei, alle mine venner. Jeg heter Waiji. Jeg kommer tilbake. I dag jeg skal lage en god mat her som heter saucy nudler. Vi åpner den her først. Vi legger den her. Og så vi tar de her spagetti. Vi legger dem i den her, hva heter det? Det her da. Här inne. Och sen vi lägger den. Vi tar den till ett stort håll. Sen så har vi, vet jag inte. Sen så vi stänger den igen. Och när det går så kan du också göra lite snett. Så här typ. Så nu vi ska tvätta det här. Jag ska tvätta den här. Jag tar lite vattnet. Vi tar den till varm vatten. Ja, den är faktiskt varm nu. Och så tvättar vi här. Förra videon så har en kompis frågat mig varför lagar jag tvål på tomater. Det är inte. Alltså det är inte nödvändigt. Jag vill bara ge tomater ett dusch. Ett bad menar jag. Nu är jag klar. Alltså inte nödvändigt att göra till tomat ett dusch. Så vad har vi just det? Eller vi behöver inte. Det är så här. Sen vi gör så. Och vi tar den här så här lite grann. Sen så här, vi tar de två först. För de två är typ bästa. Oj, vänta lite. Jag ska bara koncentrera lite. Det är lite svårt här. Eller jag kör så här istället. Så. Sen vi kör det här också. För att det är så svårt. Så nu är vi klara med det här. Nu ska vi skära allt den där. Vi lägger den så. Sen börjar jag. Så börja. Jag ska vara lite försiktigt här. Nej, det är inte på rätt plats. Jo, nu. Vad var det? Någonting. Det här är, vad heter det, salladslök. Som jag skär nu. Och mitt öga. Det är lite sur i ögonen, men sen kan vi äta något gott. Jag är klar med det här saker. Oj då. Det gör inget. Nej, det är ju det ingenting. Så, vi fortsätter. Fortsätter. Snälla.
kommer jag bli snabbare. Åh gud. Mitt öga. Äntligen, jag klarar med det här. Vi lägger den. Mina vänner. Oj då. Så vi lägger den närmare. Och sen vi tar ner dem. Vi tar ner dem så här. Finns det någonting här? Vi lägger ner. Lägger allt in. Som finns här. Jag var liten kvar. Så vi tog allting här. Och mitt öga. Jag har kollat på salladslök jättelång tid. Så att mitt öga blir lite. Så att mitt öga känns lite sånt som jag vet inte hur man. Att det känns någonting som jag kan inte säga. Jag vet inte. Det känns. Så nu har vi torkat våra händer. Det här är salladslök. Det här är vitlök. Det här är ingefära. Och så det här är det här heter sötpotatismjöl. Det här är inga mjölk. Det är bara sötpotatismjöl fast med lite vatten. Okej, så vi tar den här. Det här är stora skålen. Vi lägger det här. Vi lägger först sallad, vad heter det? Just det, salladslök här inne. Sen vi tar fläskfärs här. Vi lägger den in. Sen nu, vi lägger det in. Oj. Och glöm inte att ta bort det här pappret. Det här pappret ska man inte ha i maten, eller hur? Vi kastar den här inne. Sen lägger vi den här. Det här, vad heter den? Just det, det heter vitlök. Vitlök, ja. Och sen den. Det här. Är ingefära. Vi lägger ingefära här inne också. Och sen de här fyra, allting lägger in. Vänta lite. Så nu. Nu vi lägger lite den här. Öppna den. Jag kan öppna den. Kolla, jag kunde. Sen vi tar den så här. Så. Vi stänger den. Och lägger den. Stänger den. Lägger den här. Och sen den också. Den ska man ha lite. Den har jag i handen. Den ska man ha i. Sen vi ska lägga den här in lite grann. Så, lite litet. Stänger den. Lägger den här. Sen vi tar den här. Vi lägger den lite grann. Det här är smaksättning. Det här är smaksättning. Här, det står här. Gör den så. Sen lägger vi den lite grann här. Så, det räcker. Sen vi tar lite salt här. Det står ju också här. Vi ska bara öppna det. Oj, det gör inget. För mig gör det inget. Det är bara kanske för mycket salt här inne. Så råkade jag. Nu vet du, jag kastade lite ut. Och sen. Nu, allt är färdigt. Nu vi tar den här saken. Det här är svarta sked, kan man säga. Okej, vi tar äggen här inne. Vi tar tre ägg här.
Det är 6 stycken ägg här inne. Och så 3 glada ägg. En ska knackas. Och så man lägger den äggula in. Här inne. Och sen nästa glada ägg. Lägg in samma sak. Och sen det sista glada ägget. Ska man knackas till det. Så nu är vi klara med äggen. Vi tvättar lite grann händerna. Sen tar vi en papper bara. Jag tror att spagettin är klar. Vi tar den här duken. Så vi öppnar den så här. Så vi låter den vara. Nu vi tar det här hit. Sen vi ska ta spagettin i den där tallriken. Sen vi tar den här. Tar den till här inne. Lite svårt för mig. Det är svårt. Men det är ändå lite svårt. Sen nu vi tar upp skeden igen. Vi ska blanda det här nu. För spagettin har redan klarat. Nu ska vi klara det här. Sen när vi har klarat det här. Och sen så har gjort allting. Så kommer vi få något bra sagt. Som ni kanske vet vad det är. Så jag tror att... Så nu vi ska skära det här av morötter. Vi tar ner den här. Och sen ta den här. Nu ska jag skära den här. Kolla här. Det blir mer orange. Så. Man ska inte skära för mycket för annars så blir det en jättekort. Morot. Så det är inte så mycket kvar. Att den ska bli klar. Så mycket kvar. Inte så mycket kvar menar jag. Så nu är vi klara med det här. Vi lägger den in i det här stora skålet. Sen vi tar en till sån här. En stort tog jag. Så. Det tar lite lång tid här. Sen vi skära. Så nu är vi på sista delen här. Av moroten. Liten del kvar. Sen kan vi skära potatisen. Så. Vi lägger det in. Sen nu nästa är potatisen vi ska skära. Det här potatisen är kanske lite hård. Hårdare än vad heter det, morötter. Vi är snart klar. Om en liten stund till. Behöver en liten stund. Vänta lite. Så. Börja. Ja. Sista. Sista. Yes. Vi lägger den här in. Sen tar den bästa. Om det inte går så gör man så här. Yes.
så är en liten del kvar. Det är inte så mycket. Som jag sa nyss. Så nu är vi faktiskt klara. Vi lägger den här. Och sen vi tar allting ut härifrån. Jag behöver den här skålen för att när jag har skört potatisen så behöver jag lägga allt dem in. Jag lägger dem här. Sen nu är det tid. Nu är det att skära dem. Det tar mycket långtigare än att skära tomater på det här. Men vi ger inte upp. Vi fortsätter. Nu ska jag så här flera gånger. Eller så kan du göra faktiskt snabbare. Vänta lite, hur går det här? Eller vi gör så här. Som tomater också. Vänta. Jo, det går. Snabb. Sista. Nu klar med tomaten. Eller jag menar, klar med potatisen. Jag skärde typ som tomater så att jag trodde. Så jag tänkte fel. Jag tänkte på att det här var tomaten. Aj. Det gör inget. Sen nu tar vi en morot här. Vi kan skära. Vänta, får vi se. Den här morot är typ svårare än potatisen att skära med. Det är lite svårt. Eller så det är morötter och potatis är hårda. Jag kan inte skära dem. Så bedde jag pappa att hjälpa mig att skära det. Kolla, det ser ut så här. Okej, så nu börjar vi laga på riktigt. På riktigt. Vi tar den här först. Sen vi står upp. Ja. Sen det har inte ens börjat någonting, så vi börjar ta den till nian. Och sen så tar vi lite olja. Här. Olja. Jag tror det räcker. Så vi lägger den tillbaka. Nu vi öppnar den här. Den som är den. Så. Sen så nu vi kan lägga det här köttet som jag har blandat här. Vi lägger den här så länge. Oj då. Jag vill lägga det så här. Sen så tar vi in den. Så här. Oj. Nej, det händer ingenting. Det händer absolut ingenting. Gud. Sen.
Oj, kolla här. Jag kommer lägga den så här lite, lite stund. Du också. Så här, vi lägger dem här en liten stund. Vi väntar lite grann. Vi väntar 5, 6, 7 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, eller nej, 7 just nu. Oj, vi tar den för mindre. Det är ettan. Det här känns bra. Det känns bra, eller hur? Så det känns bra här. Vi är så här på köpet. Oj, nej. Och så det känns bra. Så vi börjar. Det här tar lite, lite lång tid. Lite, lite. Vi ska laga den ända tills det här köttet blir vit. Och sen ska vi lämna in morötter och potatisar här inne i stekpannan. Ja. Oj, där också. Okej, så nu är det inga, nu är det allt kött vita. Vi tar den här, vi tar lite, eller vänta lite, vi tar den för lilla. Vi tar lite här, sen lägger vi in den, så att. Okej, så nu har vi lagt in alla morötter och potatisar här inne. Nu vi ska lägga den, sen den, sen den. Och sen ni ser här finns det lite vatten. Om det inte räcker så kan man faktiskt ta lite vatten här inne så att det blir mer. Okej, så nu ska vi börja ta den här först. Jag tar lite, det här heter dark soja salt. Vi lägger lite. Så här lite typ. Sen salt. Salten. Så, och sen det här smaksättning. Den ska vi ha. Det här är smaksättning. Vi lägger lite grann här inne. Så nu är vi klara med det här. Nu ska vi börja laga. Ända tills nian. Eller faktiskt, alltså bara ett högt tal. Oj, det känns bra nu. Det är kanske lite för mycket. Eller det gör inget. Nej, jag menar inte att de är för mycket. Det är kanske att det, eller vad är det? Eller jag? Jag vet faktiskt inte. Kolla på det här juicen. Alltså det ser jättegott ut. Kolla här inne. Kolla på det, vänta lite. Men det här köttet, kolla. Den här färgen gillar jag på maten. Okej, så vi lägger, vad heter det? Just, vi lägger det här in i 20 minuter. Typ 20 minuter så är den klar. Om ett litet stund
så kan vi ta den till tvåan. Så att den är inte så högt. Vänta lite grann. Nu har 20 minuter gått. Får se hur det här blir. Alltså den är klar. Se hur det blir. Åh gud vad bra den blev. Kom och kolla. Det blir så bra. Okej, så. Jag tar lite här. Så. Jag tar lite. Sen så här. Eller vänta lite, vi lägger den här först. Sen gör vi så. Den blev så bra. Heja! Sen tar jag lite den här också. Lite, vad heter det, lite grönsaker. Så, kolla här. Det blev så bra va? Min salt i nudlar är klart. Resten av nudlar kan man lägga i det här skålen här. Vi öppnar den så vanligt. Eller vi öppnar den så klart. Sen vi lägger in. Resten av Saudi är redan i den här skålen. Vi använder den nästa gång. Men nu ska jag äta det här goda spaghetti. Om du gillar min kanal så kan du prenumerera mig. Hej då!